alltså inför solomomentet så känns det lite... Största utmaningen är ju att jag har liveband bakom mig och det har jag aldrig kört med. Så jag är taggad men samtidigt lite så här, hur kommer det gå? Men jag har ändå en bra känsla faktiskt. Det som skrämmer mig lite är att de har sagt till mig att jag måste sjunga mer med känsla. Jag måste läsa texten extra noga så jag vet exakt vad den handlar om och tänka mig den känslan. Sluta! Det kommer gå skit. Alltså du anar inte bra eller? Ja, jag får visa för dem vem du är. Alltså jag skakar. När jag är lite så här spänd eller nervös så blir det typ så här. Paulina, det är dags för dig att träffa juryn. Oj, du kan följa med. Kom igen, lycka till. Let's go. Hej på dig, Paulina. Hej. Hur känns det? Alltså jag är lite spänd faktiskt. Jag är lite så här. Jag måste slappna av. Ja. Okej. Okay. Shake it off. Ja, typ. Shake it off. Okej. Okay. Ja. Vad härligt. Jag har ju sagt att jag ska ha mina getögon, eller vet du det, hökögon på dig. Ja. Ja. Jag tycker sången är väldigt, väldigt svag. Med det sagt om vi kommer rösta kommer jag ändå säga ja, men jag kommer följa dig med mina hökögon. Vad kommer du nu att sjunga för att övertyga om oss att du är ska gå vidare i den här tävlingen? Jag ska sjunga If I Were a Boy. Varför har du valt den? Delvis texten. För liksom det är ju sant. Alltså allt Beyoncé säger, liksom, if I were a boy. Mm, alltså det är sant, för ibland är det inte rätt. Vi kvinnor måste ju... om ni fattar vad jag menar. Fair enough. Du, jag tycker att vi faktiskt blåser av den och sen pratar vi efteråt. Mm. Och så säger vi lycka till fröken. Thank you. Mm. If I were a boy, even just for a day, I'd roll out of bed in the morning and throw in what I wanted and go. Drink beer with the guys and chase off the girls. I kick you with who I wanted and I never get confronted for it, 'cause they stick up for me. If I were a boy, I think I could understand. Oh, no. Jag tar de här hökögonen nu och lägger ner det här glaset. Så tar fram en vanlig. Jag tror inte jag behöver hålla mina ögon på dig. Det där gjorde du jäkligt bra, måste jag säga. Tycker du? Ja. Jag var också lite spänd och ville också shake it off. Jag kände det här är så svårt att hoppa den här oktaverna. Kommer du ner, kommer du upp? Jag blev så glad och lättad att du skötte det så snyggt. Mm. Jättebra. Jättebra. Tack så mycket. Det var super, super fint. Men det... Jag tror både du och jag vet att det var några låga toner där. Ja, ja. Som inte satt. Vi får nog fundera på, är det nerver? Eller är det liksom, what's going on? Men du ska jättetack. Och du ska få åka hem nu. Och sen kommer vi höra av oss. Tack så mycket. Tack, ha det bra. Hej. Hej. Jag nailade tonerna i alla fall, där uppe. Det var det jag var rädd för. Ja. Men det är faktiskt bra. Det gick väl jättebra, eller?
Ja, det var bra. Det var inte jättebra, enligt mig i alla fall. Okej. Okay. Tror du att du har sjungit dig till Kvalveckan med den här insatsen? Ja. Alltså jag vill inte ens åka hem. Jag är jättestressad. Alltså jag vill ha ett ja eller nej nu. Alltså jag kommer sitta och tänka på det hela natten, så jag kommer inte ens sova. Jag kommer sitta så här. Jag är jättenyfiken. Jag vill bara veta nu. Kom.